Hej, välkomna till min YouTube-kanal. I denna videon så... Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Men jag kände för att lägga upp något. Men... Hej. Men, alltså... Prenumerera gärna på mig. Jag älskar min fot i här och bara... Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har tråkigt och då bara jag, men då kan jag filma. Och sen så bara, men du måste ju ha en idé. Ja, men jag kan inte komma på idé för jag suger på det. Sämst. Men vi kan typ, vi kan gå och kolla vad vi kan göra. Vad vi kan göra. Aj. Och nu då så filmar jag med min telefon. Men. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Vi kan inte kolla på TV. Det blir lite jobbigt. Inte för att jag är bra på gymnastik. Men när jag ser min gymnastikmatta får jag bara lite så här. Ska jag inte? Jag går inte på gymnastik då, men... Alltså, säg inget om mitt rum. Jag ska göra om det jag har på mitt rum ända sen... Alltså, det här ända sen jag föddes. Eller, jag har bott här hela mitt liv. Och vi har inte ätit om någonting. Men ja, men vi ska göra om mitt rum. Jobbigt. Så det ska bli kul. Jag kan faktiskt göra en jätterolig sak. Vad heter det? På, i min säng. Hejdå! Rådelej. För jag så. Alltså, jag fuskar ju, vänta, jag kan inte läsa. Vänta, kan jag? Alltså, min BF skrev så här, 100 likes ska jag få på den här för att vi ska träffas 100% säkert. Vänta lite, jag måste följa. Alltså, pappa sa så här, att vi så här, det var så här, 100, eller 10 000 likes för att vi skulle åka till Göteborg, alltså helt säkert. Men att vi kanske ska åka till Göteborg någon gång, någon dag eller så. God. Men, ja. Okej. Jag har skrivit med min IBF nu. Ja, men jag kommer redigera ihop. Så det kommer inte bli någon skillnad. Men jag skulle köra gymnastik, just det. Men ni måste kunna se. Ni får se så. Alltså, jag är väldigt bra på det. Nej, man ser ju inte. Det måste ju liksom inte vara... Ställa en jättekonstig. För då blir det skit. Så. Här kommer jag vara. Här. Jag bara sätta upp mitt hår. Det här är en annan variant på hur man kan sätta upp sitt hår. Gå
lägga sig i min säng och sätta mig i huvudet. Kanten. Snälla så att jag har en hårsnitt. Nej. Nej, men kolla här. Kolla här. Så. En gång så körde jag en tävling med min kompis. Och vi gjorde 100 stycken. Vad skrev hon? Ja, kom aldrig nå, det kan han inte ta. Men han kommer inte ta det. Han kommer inte göra det, kan jag lova. Svara på det sen. Ja. Så snälla, kan vi träffa? Visst var jag duktig. Men jag kom precis på en sak. Jag ska göra så här. Goalsmeeting. Tänkte jag. Istället för gymnastik. Okej. Drama inte. Nej, skitlampa. Inga den roliga lampan. Den är faktiskt skitbra. Den är lite jobbig. Ja, det blir väldigt ljust. Men så här. Så, eller så är det så här. Så har mitt ben här. Eller så är det så här. Personen. Och så, oj jag välter min sommar. Och sen så gör man om det. Det var jättebra att kunna stå på papporna. Jag vet att jag är jättelöjlig. Jag stod på den och bara. Ni kan få se hur jag gör faktiskt. Jag är så. Det kanske inte ser jättebra. Men. Oj. Ja. Och så får ni se. En gång här uppe igen. Eller en gång. Flera gånger. Och sen en härifrån. Så ni kan se. Ska jag göra från alla håll. Typ. Ja. Och så ska jag göra. Från detta hållet så tar jag. Oj, gud. Vad händer? Men. Så. Inte svart. Så. Så jag är snabb. Och sen, jag kunde inte göra där, så därför gjorde jag där. Men, sen,
så är det så ni ser allvar. När jag mer hoppar. Där. Här ser ni mig. Det går inte så bra för mig. Var är den? Det här måste ju jag med. Vänta. Vad skrev hon? Lika den här videon och sitt jävla lika. Osvär. Alltså jag kan ju skriva sms samtidigt som jag filmar. Det är ju hur bra som helst. Men låt mig fånga. Imorgon har vi halloweenmat på skolan. Sen på onsdag ska vi spinka oss för det är halloween för oss då. För att vi har höstlov sen. Kommentera gärna när ni har höstlov. Om ni inte går på min skola, för då har ni snacket. Samma som mig. Ja, men om mitt riktiga som jag gillar att göra är typ sån här. Oh my god. Kan man så inte det? Men det är typ. Vet ni? Hur hamnar den där borta? Jag ska göra två stycken till och den ena ska bli bra. Den var skit. Nu ska den här bli bra. Jag bestämt det nu. Ja, den är faktiskt bra. Jag kan spela skit om det bor. Jag får göra så. Och den igen. Nu har jag ju gjort ganska mycket saker. Så jag tänkte avsluta denna videon. Den var ganska tråkrolig. Men jag tror jag kommer lägga upp 2 videor i veckan. Ja. En eller 2 videor i veckan. Så det här är den första. Och det är onsdag idag så jag lägger kanske upp, inte imorgon. Men tror jag i alla fall. Men antingen torsdag, fredag, lördag eller söndag. Men jag kanske råkar typ glömma eller något. Men då vet ni att jag bara lägger upp 1 eller 2 gånger i veckan. Så får jag se om jag höjer. Men det beror på hur många prenumeranter jag också har. För jag vill inte lägga mer tid liksom. Ifall ingen ändå följer mig. Tack till upp. Men hej då. Hoppas ni kommer få det bra och ha det bra. Glöm inte att prenumerera, gilla och sprid kärlek i kommentarerna.